inte så mycket om betygen. Ja, mest om arbetsproven och ställa som konstiga frågor typ. Så vad jag längtar efter och om jag skulle se mig själv om 10 år. Eller alltså, jag vet, alltså jag sa som bara något, jag visste inte vad de ville höra. Mm. Vi får se vad de säger. Mm. Nu, ja men vi syns om en bit. Ja, hej. Ahmed. Donnez le petit coup s'installer. Juste là dans le sac. Merci.
Tabii. Ça. Je t'appelle comment? I'm Ahmed. Pascal, regarde. Då är vi snart framme i Älvsbyn.
gubben. Hur är det? Ja, det är bra. Ja. Fick du sova nå då? Ja, jo, ändå. Ganska så. Mm. Hörru, jag tänker att vi stannar och äter frukost på vägen. Ja.